Let's go. Oh, come on, motherfucker. Full of dörren och stygg lebber. Spräcksjuk torsk. En bra vannsäck. Nästan som din. What's for lunch, sir? Här är ju färsk sej. Rätt ifrån ytterskia. Ja, färdigfiletärt. Fan, bara hiver rätt i panna. Rasshold, nej. Nej, wrong. Rågnu! Filmen är ändå syk. Fäcke jävel.